Vi ska prata mycket om Kyle Edmund såklart, ditt samarbete där. Men hur skönt är det att säsongen nu är över för din del? Det är både och tänkte jag säga också. Ja, det är ju det jag går in på ATP-appen, jag är så dum. Så det är abstinens varje dag, nej, fan inga matcher. Så kolla Challenger-touren. Ja, men det gör jag också. Jag har kollat allting liksom hela tiden. Det är inget jobb, utan det är en livsstil liksom. Så det blir lite abstinens och samtidigt jätteskönt att vara hemma såklart. Mer än 5 då. Kan jag tänka mig. Och vi ska göra så här, vi ska faktiskt kika på lite bilder från trevligt. När Kyle vinner sin första ATP-titel där i Antwerp. Får ta oss igenom den här poängen då till att börja med. Ska vi se, det är matchbollen va? Ja, stämmer. Ja, han avslutar med en rak forehand, det går inte att glömma här. Och det roliga, det är fantastiska scener, men det roliga är att matchbollen mot Gasquet dagen innan är precis likadan. Alltså han avslutar med en rak forehand där också, så kul. Kan du beskriva känslorna här när du ser dig själv och Kyle framförallt? Vad mycket betyder det här? När jag ser mig själv är det inte så roligt, men det är fantastiskt roligt att se Kyle och vad detta betydde för honom. Ni ser här snart om en stund när han... Där kommer vågen också. Ja, men när han går ner mot oss här så slår han sig. Det släpper där och sen släpper det och sen blir han jätteledsen. Då förstår man hur mycket det här betyder för honom. För att, jag menar, han har legat topp 20, topp 15 rätt länge och så har han sett spelare som han kanske själv tycker han är bättre under året som vinner titlar och han själv har inte vunnit någon. Och det är klart att det sätter sig i huvudet. Så jag tror att, eller jag vet att detta betydde extremt mycket för honom såklart. Mycket som släppte från honom där. Ja, absolut. Det har varit så otroligt mycket grejer under året som har varit första gången för honom. Så det har ju naturligtvis, det som hände i Melbourne och fram till nu, det liksom, jag kan stapla upp 20 grejer som har varit nya för honom. Så det är naturligtvis mycket känslor och mycket som han ska hantera. Som, du vet, ligger du 50 i världen, det är knappt någon som bryr sig. Och då blir det skillnad när framförallt etta i England kanske nästan är det största på något sätt. Mycket som han ska hantera. Ja. Hur mycket märker du av trycket från hemma i England? Hur mycket... Nej, men det är nog mest på Kyle egentligen. Vi pratar ju mycket om det där med hur mycket press han känner givetvis utifrån och hur viktigt det är att han spelar för sig själv ändå. Va? Att man inte varken går och tränar för någon annan. Alltså han måste försöka koppla bort allt annat än sig själv. Alltså det är otroligt viktigt vad man än gör i en individuell idrott. Att man vet att man gör det för sin egen del. Om vi backar bandet då till Australian Open där. Fantastisk turnering för Kyle. Vad kan du säga om det och den starten på året det gav? Här ser vi fina bilder också. Ja, det är mycket känslor där givetvis. Det var en sån här Hawkeye där på slutet, matchboll va? Mot Dimitrov är detta. I kvarten, ja. Ja, precis. Men alltså, det är så många som pratar om Melbourne och vad han gjorde i Melbourne. Det var jäkligt bra i Brisbane. Man glömmer bort lite Brisbane. Jag tror att Brisbane var det som gjorde att det gick så bra här. För det första, han slog både Chung och Shapovalov i 2 kanonmatcher i 3 set i första och andra omgången i Brisbane. Och sen gör han en jäkla bra match mot Dimitrov där jag tror han kände att när han gick in i kvarten i Melbourne så hjälpte det ju naturligtvis att han hade varit så nära i Brisbane. Det är jag helt övertygad om. Så han gick nog in i den här matchen och kände att jag har nog rätt bra chans faktiskt. Jag ser vi resultat från den första halvan av säsongen. Vad kan du säga om den lite kort här? Man drabblar upp varje match, men... Nej, men alltså, det har ju varit som Balder på Liseberg på något sätt det här året med jag kommer ihåg när vi låg i omklädningsrummet, gjorde vi inte, men Kyle låg i omklädningsrummet. Och jag kom in förra året i Paris när han hade haft 5-1 på sock i tredje set. Jag vet inte om ni kommer ihåg det. Och han fick stryk och han kom aldrig ner.
Utan jag gick upp och han satt där och vi hade ett bra snack liksom att det här är tennis. Liksom. Det är soliga dagar, det är regniga dagar. Så här. Det är det enda vi vet, att vi vinner och förlorar och man måste hantera sådana dagar. Och sen då bara någon månad senare eller 2 så får han uppleva det här i Melbourne. Så att, alltså, det är ju så tennis är. Så det var ju naturligtvis fantastiskt. Sen kom han hem från Melbourne och blir sjuk som fanken och ger sig ändå iväg till någon WC-match i Spanien som han inte spelar. Och sen åker vi och kom hem från den och då var han lite förkyld, så ska vi skippa Argentina då? Nej, men det går över, sa han. Och så drog vi till Sydamerika och vi stod på banan i 45 minuter sammanlagt på 10 dagar. Han bara låg i säng och var riktigt dålig, så det blev ingenting av det. Och sen tog det ju jäkligt länge innan han var i slag egentligen. Tycker inte förrän i Madrid faktiskt. Alltså, även om han gick till final i Marrakesh så var det så där. Alltså. Indian Wells, Key Biscayne var ju ingen vidare. Det tog lång tid innan han var fysiskt tillbaka helt enkelt. Det intressanta tycker jag om man tittar på Kyles säsong är ju att de första omgångarna han har förlorat alla i just USA. Ja, möjligt. Just Indian Wells, Miami och så de Masters. Men det är ju efter US Open och det är liksom så gemensamma nämnare. Det har gått skitbra överallt, men inte just på de här USA-torerna som är i augusti och i mars. Nej, men det har inte med USA att göra, utan det har med att det totala felbeslut och som efter Wimbledon när han blev sjuk och han åker iväg och tränar hemma i Bahamas då, och sen bara en vecka efter han legat i säng i 14 då ska han inte spela Washington och Toronto. Men där, så länge man bara har fått säga det som tränare, men sen så är det spelaren tar ju besluten och han hade bara bestämt sig och det blir ju skit av det, givetvis. Utan förberedelse och på den nivån han spelar, det går inte att tro att man ska kunna gå in på banan och vara lite halvdålig och inte vara förberedd och tro att man ska kunna vinna. Så man klart och tydligt, liksom i Indian Wells funkar inte, i Washington funkar inte. Så att en bra förberedelse innan man ger sig av det. Och det är att man är så proffsig egentligen så att när man lämnar sin träningscamp eller där man är och sätter sig i flygplan, då ska ju Kyle med den ranking han har, han ska ju känna att jag är förberedd, jag kan vinna. Det är ingen mening att åka iväg och börja liksom att vi får se vad som händer. Det är inte bra. Så där hoppas jag han har lärt sig en läxa faktiskt. Det är ju det som är vårt jobb. Det är ju både i medgång och motgång. Det är ju liksom att hela tiden så handlar det om förberedelse till nästa match. Och när han åker ut i US Open första omgången då och man ser att han är jävligt nedkörd, alltså fysiskt dålig, mentalt dålig. Ja, då måste man ju ta beslut liksom. Vad gör vi? Ja, du kan ju fly eller du tar tjuren vid hornen och så här, det är såklart alltså, det är bara att åka och köra. Och det var mot en spelare dessutom som alla trodde såklart att han skulle slå. Lorenzi spelar på grus och han är gammal och han kommer sent in i New York. Ja, visst, men det kanske var det som också gör att bland annat att Kyle krampar kanske efter 1,5 timme liksom press och alltså det är så mycket som kan spela in. Fysiskt var han ju inte där, mentalt var han inte där och sen all press kanske då och kanonlottning och så vidare. Alla kan tycka, alltså det ska han ju slå alla dagar i veckan. Alltså, det är inte riktigt så enkelt. Och så går du sen in i väggen och krampar som jag gjorde tidigt så var det ju kört. Men då tog vi det beslutet liksom att då är det bara att åka och köra, så det gjorde vi. Åkte till Bahamas och tränade i 9 dagar där. Och så tog vi också beslut om hur programmet skulle se ut på hösten. Och jag pushade oerhört mycket, för efter Wimbledon så hade han blivit inbjuden till att vara med i Davis Cup. Och det pushade jag otroligt mycket för att vinningen både tennismässigt men framförallt som människa, att
få vara med där och försöka och växa och vara med de killarna i en vecka och träffa Björn och träffa Thomas Enqvist och sen då Federer, Djokovic, alla dem. Alltså det var för mig en självklarhet att pusha för det. Men det var inte så självklart för alla andra. Så... Vad tyckte han själv om det sen då, efteråt att ha fått hänga med dem? Ja, men jag tror det var nog hans största upplevelse i livet, tror jag nästan, att vara med där. Och han hade jättekul och även om det kanske tennismässigt, det var ju skitsvårt med träning och du vet, en bana inne i United Arena liksom, och sen hade de en träningsbana, men sen hade de ju så otroligt mycket grejer som lag de skulle göra. Plus att hela grejen är att de ska sitta bakom där också. Så det var inte mycket träning. Men då hade vi ju i för sig tränat bra, va? Och då ser man, när man har gjort det och så ser man att Kyle får kanske vila lite då, både mentalt och fysiskt, så ser man att det är en uppgång. Och sen så tror jag han växte som person väldigt mycket den veckan faktiskt. Och jag skrev det till Björn Borg efter sen när det hade gått bra i Asien, så skrev, eller i Antwerpen var det, så fick jag en grattis. Så skrev du, se vad mycket det betydde för Kyle att få vara med i det. Det verkar väldigt emotionellt. Jag har inte sett spelarna visa så mycket känslor egentligen så i Laver Cup som det är Davis Cup bara man kan jämföra de känslorna som kommer ut där. Det är fantastiskt att se, även om det spekuleras lite grann att om det är hittepå eller inte. Men oavsett så är det ju kul. Även om det var det som spel. Jag ser att de pushar varandra. Ja, och det var det som förvånade mig så mycket faktiskt. Och gjorde mig så glad faktiskt hur mycket tävlingen betydde för Federer, Djokovic, Zverev, alla då. Det var ju enorm lagsammanhållning och enormt viktigt att vinna alltså. Jag har ju hur många filmer och bilder som helst i min mobil givetvis från omklädningsrummet och så här, va. Alltså. Skicka in sen. Nej, det gör jag inte. De går inte att visa. Nej, men alltså fantastiskt. Alltså, när Federer hade vunnit där mot Isner med matchboll emot sig, när han var med den där returen så liksom, och alla stod så här och där när han kom in springande, du vet, nej, men det var otroliga scener, så det var häftigt. Och de ville verkligen tvåla till USA. Vi har en gift eller resten av världen är det ju. När Edmund går bananas. Den här har du sett, tror jag. Ja, den har jag nog sett. Jo, men den har jag sett. Ja, det här var ju många på Twitter som blev lite förvånade över att Edmund, som är kanske lite mer blyg, att han gör jo, men det visar ändå på det du är inne på, att han ändå... Alex, det är det vi har liksom... Det började vi med redan förra året, det här med att våga visa känslor. Och det är ju heller ingenting som man håller på att jobba med för att det ska vara ballt, utan det jobbar man med för att man tror att det ska hjälpa hans tennis, att han växer på banan genom att ta banan. Jag kommer ihåg när han spelade kvartsfinalen mot Dimitrov i Melbourne och vi pratade om, han hade gått in på arenan matcherna innan liksom med kepsen och så tittat rätt ner i marken, att nu är det dags att upp med blicken, och när de säger ditt namn och du tar steget ut där, då ska du titta där omkring och du ska vinka, för de klappar åt dig, och du ska ta banan, du ska ta arenan, stagen och det här. Och när han gjorde det i den matchen mot Dimitrov, så kommer jag ihåg att jag sa till hans fystränare liksom att för mig har han vunnit idag. Det spelar ingen roll hur det går. Han lyssnade på det och han njöt av atmosfären. Han tog in atmosfären. Det betydde otroligt mycket för mig att se att han gjorde det. Sen att han gick och vann, det var givetvis inte på grund av det. Men det är så viktigt att kunna njuta av resan också på något sätt. Och han behöver öppna upp de sinnena, Kyle. Så många grejer här under året som har varit viktiga för honom som person. Jag kan berätta en episod i Monte Carlo när vi har alltid en sån här kabaré under tävlingen. Det har funnits så länge jag minns, alltså 25-30 år, där spelarna och tränarna gör sketcher om varandra och så här. Och det är ingen media får komma in, inga andra, det är bara vi där.
Och har varit hur kul som helst genom åren. Svenskarna har varit galna där och gjort ballongdans och såna grejer. Men då frågade den tjejen som håller i det här om Kyle ville hjälpa henne på scen att hålla i hela showen. Och jag sa, jag ska bara göra min del så jag ska fråga Kyle, men räkna inte med det. Finns inte en chans. Och vi höll på där och bearbetade detta liksom. Och så, nej, det vill jag inte. Så. Till slut så gjorde han det. Och det kanske är den största segern under hela 2018 faktiskt. Att han gick upp på scen. Han presenterade varenda nummer. Och jag har aldrig sett han lyckligare och gladare än efter det faktiskt. Häftigt. Ja, att han vann en ATP betyder mycket så, va? Men det var otroligt viktigt för honom som människa. Och tänk om han inte hade gått upp där. Nu gjorde han det. Växte enormt mycket. Det handlar om det också. Det handlar om att bygga både spelare och personer. Jag har ju svårt att se att Nadal och Federer och de här kommer spela Davis Cup i november. Den här veckan. Det har jag ju otroligt svårt att se. Men för de som kommer dit och tävlar blir det säkert en stor grej givetvis. Men för mig har ju det, alltså, är Davis Cup i graven. Och visst, det är några fans åker väl dit kanske från varje land, men då har du någon match. Sverige kanske spelar där på den banan, spelar Spanien där borta, eller hur det nu kommer vara. Va? Alltså, det är rätt svårt att se att det ska kunna bli någon riktig succé kanske. Ja, får se. Vi får helt enkelt se. Ja, det är absolut. Och man ska ju i alla nyheter en chans såklart. Men just nu är det lite för mycket dåliga grejer som händer mellan ATP och ITF. Liksom. Det känns som att det är ett maktspel där bara istället för att hjälpas åt och bygga sporten. Jag tror vi behöver göra det. Men vi är inne i en farlig period nu med Roger och Nåle och Nadal som kanske inom 2-3 år inte finns med så det gäller att vi har bra grejer när den eran är över alltså. Mycket har tränare och spelare insyn i det här. Hur mycket kan man påverka sådana här beslut och ändringar som sker? Alltså jag pratade ju med vissa svenska spelare. Det var ju ingen från förbundet som hade frågat dem vad de tyckte. Engelska förbundet frågade Kyle och dem vad de tyckte och sådär. Men sen kanske de inte röstade som spelarna tyckte. Men det är ju en annan sak. De har ju som sagt var säkert de vet varför de röstar si eller så. Och sen tycker jag det är konstigt. Går det ju rumors liksom runt om i tennisvärlden att det är ingen som vet egentligen hur resultatet har varit. Därför att de gör ju inte resultat offentligt heller. Och det går mycket snack om det. Så vi får helt enkelt se vad det blir av det. Att representera sitt land måste ju ändå, alltså oavsett på något sätt så måste det ju ändå vara stort. Det ska det vara i alla fall. Nästa fråga är från Marina. Hur högt kan Kyle nå och vad är hans tillkortakommanden och vad är det som stoppar honom från att bli den bästa spelaren genom tiderna? Genom tiderna? Ja, det är väl att han inte har... Alltså då tror jag man måste nästan börja vinna Grand Slam när man är 18-19 om man ska kunna bli den bästa spelaren genom tiderna. Det tror jag. Det är det som folk lurar sig själva idag när de gör massa så säger de att spelarna är äldre idag och så vidare så innan man når toppen och så. Men det är bara, folk glömmer ju bort att de spelarna som är i toppen idag, de var i toppen när de var 20 år. Va? Så att det där är som bullshit. Det finns inte på kartan. Alltså. Ursäkta för att någon inte har blivit bra när man är 25. Ja, men du har fortfarande 10 år på dig. Ja, Federer hade vunnit 10 Grand Slam när han var 23. Liksom. Så det där är fantastiskt hur folk kan men Kyle, alltså... Tillkortakommanden, har han... Ser du någon alltså egentligen finns det inga hinder om man ser till hans spel. När hans spel finns där. Men sen vet ju jag vet ju saker som finns, alltså som är hinder som jag kanske inte vill sitta här och prata om. Som gör att han kanske inte blir den bästa tennisspelaren genom tiderna. Men som tränare så tror jag givetvis att han ska kunna helt klart har han förutsättningar att vara topp 5 i världen tycker jag. Och det resonemanget säger jag för att för det första så tror jag att Kyle kan bli bättre och för det andra så kommer snart
de bästa spelarna att försvinna, de äldre. De kommer försvinna. Och då tror vi, pratar mycket om det här, Kyle och jag, om man ser sig själv som, om man tittar, många pratar om Sverige, va? Nu kommer Tsitsipas här och så Karen då kommer upp. Känner du, Kyle, att du också har den möjligheten lika mycket som dem att vara med där uppe när de har försvunnit? Och det gör han faktiskt. Och det är väldigt viktigt för mig som tränare att höra. Att han tror att han kan vara med där. Sen är det ju min uppgift att tala om för honom vad han måste göra för att det verkligen ska hända. Men det är viktigt att han har de drömmarna och att han tror på det när vi jobbar. Och det tror jag absolut också att han har lika mycket förutsättningar än de namn jag räknade upp. Kommer säkert några fler namn sen. Men vi har rätt många äldre där uppe fortfarande. Och de kommer ju naturligtvis att lämna arenan snart. Och då öppnar ju, det finns ju ingen som kan mäta sig med den generationen. Det är ju ingen som är så, de är ju inte i närheten. Men vi kommer ju alltid ha en världsetta, en världstvåa och så vidare. Och det är frågan, vem blir det då om 3 år, 4 år? Och varför inte Kyle Edmund? Det tror jag. Definitivt tror jag på det. Är det någon match den här säsongen som ni känt i efterhand att ni har lagt upp en helt fel taktik för? Kyle tycker det. Jag tycker inte det. För jag kan definitivt erkänna om han var förbannad när han mötte Zverev sist det var för mycket det jag skulle göra. Så jag säger, du kommer få, nästa gång du möter Zverev så kommer du få precis samma taktik av mig. Men det betyder ju inte att du måste kunna ändra om du inte vinner, eller så utför du den för dåligt eller någonting. Men han kommer det var för mycket att jag skulle spela på hans forehand, men hela världen säger att du ska hålla spelet mot Sveriges forehand. Så han kommer få samma taktik nästa gång han möter honom. Han ska bara genomföra det bättre. Men sen händer det säkert att det har varit matcher som han har fått fel taktik. Absolut. Definitivt. Men hur mycket ansvar ligger på att spelaren själv måste kunna förstå att jag måste ändra lite grejer här. Får man diskutera. Jag har gjort bort mig flera gånger under min karriär givetvis alltså taktiskt. Och sen är det helt olika hur spelarna reagerar på det. Jag kommer ihåg Majansi skulle möta Nalbandian i kvartsfinal i Rom en gång, och jag sa till honom, stå inte och bolla med Nalbandian liksom, utan ta hörnet och så fram bara, och så han blev manglad. Hade ju inte en chans. Och sen när han låg under 4-1 i andra set så började han spela med Nalbandian. Det var jag som hade underskattat Marius grustennis. Så då började han ju liksom börja hitta spelet och precis så han skulle spela och förlängde bollväxlingar. Och de sista 4 gamen så vann nog Mario 3. Han låg kanske under 5-2 eller 5-1 eller något sånt där. Så blev det 6-4, så var det nog. Och jag var ju förtvivlad, kommer ihåg det. Jag satt i omklädningsrummet och tänkte, han kommer ju mangla mig när han kom in. Så jag liksom, förlåt. Och han kom in med det här, vet du. Han hade fått stryk i kvartsfinal, kom in. Freddy, sa han, nu vet jag hur jag ska slå han nästa gång. Och jag bara... Så det var rätt skönt liksom. Medan Kyle var riktigt men det var inte, vi är ju i och för sig 2 tränare, så jag tar på mig hälften. Men som sagt Kyle hade fått samma taktik. Vilken typ av spelare är Edmunds mardrömsmotståndare? Det är de här där han inte har tid att sätta upp och slå alltså med sin forehand. Det är när det är typ Baciavili egentligen. Även om han slog honom i Australien, så den spelstilen som när de har en enorm utväxling från båda sidor. Men den var tuff, en 5-setare, va? Det var 5 set, det var ju 50 grader varmt där. Han fick ju stryk av honom i semi i Beijing. Och den typen av tennis, när det går så fort, så jag tycker inte Kyle hinner med då. Och då dikterar han inte, han slår inga vinnare, för de slår vinnare eller missar innan Kyle hinner slå med sin forehand. Där måste han bli mycket bättre, och han måste lära sig att position i banan, han måste ändra position i banan mot de spelarna också. Så måste han lära sig en bättre defensiv, så att
han kan hålla i bollen bättre i det matchtempot till han får läge med både forehand och backhand förstås. Men just den här typen, Shapovalov som slår hårt från båda sidor, Basilashvili, Kukushkin, flackt och hårt. Alltså flackt och hårt gillar inte Kaj. Det har vi snackat om Kukushkin, ingen toppspin där i... Nej, det är jättesvårt. Backhanden ser jättekonstigt ut. Ja, men det är jättesvårt och för vissa att spela mot de spelarna. Absolut. Ja, så och som sagt, det här måste bli bättre mot dem. För du ska inte ha stryk av de spelarna. Federer, de är ju enorma, Federer och Nadal och Djokovic så här, va? Men lite dåligt betyg är det mot nästa generation att de många gånger blir helt demolerade av dem. Tror de att de har kommit, eller vad ska man säga, de har gjort jobbet redan och att det ska vara mycket lättare? Alltså så här, men de har inte gjort jobbet. Man underskattar egentligen hur svårt det är att fortsätta ligga på toppen och spela bra, att man kanske slappnar av för mycket eller att man tror att man är bättre än vad man är och så plötsligt kommer det här fallet för att man kanske slutar träna samma mängd som man gjorde innan. Eller... Pratar du om de yngre nu eller pratar du om de yngre? Ja, men de tränar inte i närheten av vad de äldre... Ja, precis. Inte? Nej. Alltså, de lägger nog mer tid i gymmet och rullar på en cylinder och håller på lite sådär. Men de tränar ju inte motorn eller tennis. Finns ju undantag såklart, team och några till, men alltså den nya generationen spelar inte så mycket tennis som den äldre generationen gjorde. Nadal är ju naturligtvis extrem, men det är ju liksom, alltså det är ju fortfarande dagen innan tävling nu i Paris kom Moja fram till mig för då kan Kaj spela imorgon 11 till 1. Liksom 2 timmars pass. Och så har han eftermiddag också. Alltså. Det är ju ingen annan, och de yngre absolut inte. Det finns inte på kartan att de skulle spela så mycket. Det är lite alarmerande att höra ändå. Ja, men de försvinner ju. Så det är klart, har du 50 stycken yngre som alla bara tränar 1 timme och 2 timmar om dagen, då blir det ju det som är normen liksom. Men jag tänker om man får en fråga från till exempel Nadal, Djokovic, Federer. Vågar man tacka nej till det? För det är på något sätt alla de unga måste ju såklart ha haft de här killarna som idoler med tanke på att de har spelat nu i 15 år. Så att får man frågan av Nadal, Djokovic, Federer, måste det kännas som att men det här kan inte jag tacka nej till. Jag vill ju se hur jobbar de egentligen. Så här vill jag också jobba. Det är ju det man som tränare vill att de ska hoppa på. Men så lätt är det inte. Nej, så lätt är det inte. Utan det här fallet var det en annan... varför han inte kunde träna. Men jag kommer ju ofta med det förslaget liksom en vecka innan Monte Carlo eller något. Ska vi åka till Nadal och träna med honom på grus. Men jag tror de yngre generationerna är livrädda för det. Alltså. För det kommer spegla, de kommer märka att de inte pallar det. För det är inte många kvar där ute som pallar det. Veckans mest obskyra. Vi brukar ju ta fram någonting extraordinärt, någonting som har stått ut. Ibland kör vi någon sågning. Och det här, Benoit Paires lila frisyr där i Paris. Det blir veckans mest obskyra. Vad tycker du om det här, Fidde? Jag stod och tittade på när han gjorde detta. Detta är helt skägget också. Detta är helt otroligt att ni visar detta. Jag står nämligen inne hos Strängan i Paris och ska hämta Kyle Sener. Och i rummet jämte så håller han på att spraya huvudet så här, va? Och jag säger till honom, ursäkta att jag svär nu, jag säger till honom, vad fan gör du? Säger jag till honom. För han var nämligen vit i somras, va? Just det. Ja, det var kritvit och nu den här finns ju inte på kartan. Men det här är ju typiskt en sån här spelare, så får han några gem, va? Är det inte så i den här matchen? Jag såg hans match. Han hade 4-3 första set, spelade ut Fucsovic och så går han runt och klagar och så blir det liksom... torskare. Nej, men de här spelarna... sån här du skulle ta det an alltså. Nej, det vet jag inte. Om du vill ha mig på hem i mitten av nästa år så kanske. Nej,
lite så är det ju att som tränare så tänker man ju alltid, man har kanske lite för höga tankar om sig själv. Men jag skulle nog kunna fixa till honom. Men han har ju ett team som... Ja, men han är ju ruskigt bra tennisspelare. Ja, han är ju som det. De flesta är. Fruktansvärt bra. Ja, som de flesta är. Så de på tramsar och grejer. Precis. Men med Kyrgios, hur många bra tennisspelare finns det inte som underpresterar under sin karriär något så in i helsike? Och de har några år på sig där tåget går. Och de kommer ju ångra sig något så gudens. Alltså. Det går ju fort. Ja, det går jättefort. Nej, men de kommer ångra sig jättemycket. Och en karriär handlar väldigt mycket om att inse att undvika att ta dåliga beslut. Ha så få dåliga dagar som möjligt under ett år och i en karriär. Och han tar ju fruktansvärt många dåliga beslut. Kyrgios tar extremt mycket dåliga beslut, tyvärr. Men om Kyle hade gjort så här, hade gått in och stoppat han där. Och... Nej, men det är en helt annan person. Kyle kanske hade mått bra av att göra så här. Är du med? Ja, han är ju livrädd för att kanske göra bort sig och vad ska andra tycka och så vidare. Så han kanske det kanske hade gått bra för honom att han hade färgat håret så här, va? Men den här killen behöver ju lägga fokus på sin tennis istället för att färga håret. Ja. Så den är ju rätt grym alltså. Och det har ingenting med Halloween att göra överhuvudtaget. Nej, jag tror inte. Han vill nog stå du gillar inte den heller, Patrik? Nej, jag tycker det är ett jättetramsigt. Alltså jag kan tycka att det är jättekul. Jättekul. Ska jag inte överdriva, men visst låt han göra det. Men det roliga var när man såg det tyckte det bara... Ja. När han hade färgat i vitt och sen kommer Gasquet 2 veckor senare. Och också färgat sitt vitt. Liksom. Vad är det som händer med fransmännen? Nej, men honom blir mer jävla tönt. Jävla tönt. Ja, bra. Då ska jag våga inte färga mitt och...